Jag tänkte börja prata om plasten som står här i det här rummet. Och det är en klänning med massor med plastdetaljer på. Och det är sånt som jag har hittat när jag är ute och promenerar. Och jag, det är alltså Ulrika. Och då hittar jag skräp. Och tar hem dem, tvättar och sen tycker jag de är så vackra. Och till slut så blev det en klänning. Och då har jag sytt på de här plastbitarna på en svart liten klänning, en liten cocktailklänning. Och den har jag haft på mig. Det går alltså att ha, den går att ha på sig. Däremot så kan man inte sitta mer än alltså, utan man bara står och är vacker och är en förebild för retur. Att det går att återvinna även skräp. Och nu är det, den är ju väldigt färgstark. Jag tycker den är rolig. Kanske inte så praktisk, men den är rolig. Och Maria, jag tror inte du ens har sett den förrän idag. Nej, det stämmer. Den är toppen. Du har berättat om den, men nu fick jag se den i verkligheten. Och bredvid den så står ju en annan av Ulrikas skräptavlor. Hon går ju alltid med näsan i marken när vi är ute på promenader och fyller sina fickor. Och den matchar klänningen jättefint. Sen på väggarna bredvid så har jag, Maria Delay, hängt några av mina färgstarka tavlor. De är målade på Öland i en jättestor lada där jag har en ateljéplats på sommaren. Och där kan man ösa på med färg utan att vara rädd att det smutsar ner eller förstör väggar eller golv. Och det kan man också se på bilderna. Och i somras så vill jag gärna använda massor av starka färger. Och även neonfärger har fått komma in i mina bilder den här sommaren. De här tavlorna som Maria målat, de har jag nog inte sett. De har inte varit med på någon utställning förut. Och jag vet, när du kom hem från Öland, då var du eld och lågor. Jag tror du hade 50 målningar med dig hem. Ja, 30. 30, okej. Okay. 30 målningar. Och de var ju bra allihopa. Och du var så nöjd också. Och nu har du gjort inramningar på dem. Och så har du gjort, man kan kalla det, blir en serie. Så den här serien är kvinnor, eller människor. Och jag vet att det fanns dans med i bilden också. Jag tycker de är jättehärliga och jättestarka färger och positiva. Och så har vi andra sidan av det här stora rummet, och det har vi också delat upp så att vi har blandat både Marias tavlor och mina tavlor, Ulrikas tavlor alltså. Och det jag har gjort här, det är att blandat så det blir collage. Det är grafik som jag har gjort här i grafikverkstaden. Vi gick kurs, jag och Maria, för Olof Sandahl. Och sen tyckte jag att de där grafikbladen, de kunde ju faktiskt klistras upp på en tavla och sen kunde de hamna i ytterligare ett sammanhang. Och här har jag jobbat med repetition. En tavla är ju en hyllning till kvinnan och sen har vi två hyllningar till mannen också. Ja, det här är själva kärnan i utställningen, och det är Ulrika Wistrand och Maria Delay. Och vi har målat i duett. Och det har vi verkligen gjort. Vi har alltså lyckats måla tavlor tillsammans. Och haft jätteskoj. Och själva anledningen till att vi gjorde slag i saken och startade projektet, det var väl att vi hittade lite skräp. Vi hittade skräp. Och då började vi prata om att nu kanske det var dags att göra ett till projekt tillsammans. För vi har ju målat i akvarell tillsammans förut. Mm. Och den här gången så ville vi prova akryl. Och sen ville vi måla stort också.
Och så pratade vi om att vi skulle ha mallar. Mm. Och det hittade vi ju. Vi hittade skräp. Mm. Vi var ute på en av våra veckopromenader. Och på andra sidan kanalen när vi satt på en stock så såg vi en härlig mall som vi började fantisera om vad man kunde göra med. Men vi tyckte den var lite snuskig så att vi tog inte hem den. Men några veckor senare så visade det sig att Ulrika hade smugit dit och släpat hem den. Och efter det så körde vi igång. Ja. Och de människorna ser man. De återkommer. Och oftast är det ju två tjejer som återkommer. Och det var ju inte så långsökt, utan det är ju vi två som målar. Men jag är inte säker på att du ser det på det sättet. Nej. Inte helt och hållet. Men jag gillar tjejerna för de har lite attityd. Och de är lite moderna. Mm. Så ja, jag beundrar dem på något sätt. Så skulle jag säkert vilja vara. Och jag vet, du har sagt att 1 + 1 = 3 när vi målar tillsammans. Och det blir verkligen, det här blir någonting annorlunda. Det är inte som jag skulle måla. Men jag står för det här måleriet. Nu har vi kommit till Lilla hallen. Och där har vi också hängt lite utav mina konstverk och lite utav Marias konstverk. Och det jag har med, det är några akvareller utav en man med jättestora solglasögon och så gapflabbar han. Och jag blev så förtjust i den här lilla bilden som jag hittade i en tidning. Och då blev det 4 stycken gubbar som jag då har jobbat med. Det är samma former men olika färger. Jag har i entrén här 3 stycken collage. Det är akrylfärg på duk. Det finns även delar av grafik och det finns också delar av husmoden från 1934. Och allt det här är ju hittat på Öland och mixat med lite annat. Skräpbodarna på Öland är ju toppen. I det här rummet så visar jag några collage. En stor tavla som är gjord på duk. Det collaget är gjort av tygbitar, husmoden från 1934, original. Gamla vykort som jag har rollat över och skrapat på och mixat och fått fram en känsla av svunnen tid. I det här rummet visar jag Ulrika akvareller och det är kvinnor. Några kvinnor har mera kläder på sig än andra och ja, en av kvinnorna har ju en citronmössa på sig. Istället för Chiquita-damen så är det citrondamen. Och att måla ansikten tycker jag är jättespännande. Det tar aldrig slut. Jag tycker ögonen är viktiga. Och så börjar jag med dem. Och sen så ska de se glada ut. Och sen kommer färgen in. Och så fortsätter det. Så när jag väl har målat en akvarellbild av en kvinna, ja, då har redan tankarna börjat på nästa akvarellkvinna. Så här finns det plats med flera kvinnor.